Då var vi tillbaka med en ny recension här på Car Explorers. Vi fortsätter på temat bilar som enbart har en förbränningsmotor. Och just dagens testbil har en ganska ordentlig sådan. För som ni kan se här bredvid mig så är det inget mindre än en faceliftad Jaguar F-Type vi har med oss idag att recensera. Mer specifikt är det en P450 med bakhjulsdrift. Det vill säga det sitter en 5 liters V8-motor i den här bilen. F-Type som konceptbil visades redan år 2000. Men det skulle dröja till Paris Motor Show år 2012 då den första produktionsbilen visades. Spålar man fram bandet lite till sent år 2019. Och det var då just den här faceliftade varianten visades för första gången. F-Type brukar ju beskrivas som E-Types efterträdare. Och just F-Typen här har ett motorljud som lämnar få oberörda. Häng med oss på denna provkörning för att se vad vi tycker om Jaguar F-Type. I vanlig ordning skulle vi vilja passa på att säga, är det så att ni gillar våra recensioner och vill se fler av dessa, se gärna till att prenumerera på vår kanal Car Explorers och visa ert stöd på det sättet. Men nu tillbaka till dagens recension av Jaguar F-Type. Och vi kan egentligen börja med slutsatsen innan vi tar ett varv runt bilen. Och slutsatsen är att det här är nog en av de vackraste bilarna som finns i produktion idag. Och både jag och Pavel tyckte att den innan faceliftade varianten, även den såg fantastiskt bra ut. Och det ska ändå sägas att den här faceliftade varianten, det är inte jättemycket som har förändrats på den bilen. Med andra ord kan man också argumentera att varför ska man ens behöva förbättra ett mästerverk? Men om vi ska ta ett snabbt varv runt bilen och börja här i fronten så ser vi att bilen har en ganska så massiv grill med en tydlig Jaguar-logga i fronten. Och grillen den har ju blivit lite större i den här faceliftade varianten i linje med rådande grilltrend. Strålkastarna är rätt så kisande och smala och de har blivit lite smalare i just den här faceliftade varianten också. Och de här två sakerna är nog det mesta som har hänt, i alla fall i fronten med just den här faceliftade modellen. Går vi sen till sidan och kollar på bilen från sidoperspektivet så ser man rätt fort att det är en fantastisk bil. Vilka fantastiska former den har. Och man blir nästan lite smått mållös. Hur ska man liksom kunna beskriva den här bilen på ett rättvist sätt? Och som ni kan se så är det just en cab-variant som vi har med oss i soft-top-utförande. Och ja, vi låter nästan bilderna tala för sig själva här från det här perspektivet. Då vi inser också att bilen ser lika fantastisk ut från alla olika håll. Här bak på bilen fortsätter de underbara formerna. Och vi låter nästan bilderna tala för sig själva. Det enda vi kan notera här utöver det är att det finns en vinge här som brukar fällas upp i högre hastigheter. Och när vi ändå är här bak så kan vi ta en snabb titt också på bagageutrymmet. Om jag öppnar lite snabbt så kan vi se att det här är kanske inte bilen man tar för att storhandla på Ikea. Men den rymmer i alla fall tillräckligt mycket plats för weekendresan, vilket är det perfekta användarmålet för just den här bilen. Bagageutrymmet är kanske lite avlångt och inte helt perfekt utformat, men det finns faktiskt plats för lite drygt 230 liter i våtformat. Det finns ju en sista sak vi behöver göra när vi ändå är här bak på bilen. Det är att lyssna på denna motorljudssymfoni. Så om jag ber Pavel att starta motorn så ska vi lyssna på något väldigt vackert.
Och som ni hör så är det svårt att inte stå här med ett väldigt brett leende. F-Type kommer i 2 olika varianter, antingen coupé eller cabriolet som vi kör. Till båda varianterna kan man välja mellan 3 olika motoralternativ. Grundversionen heter P300 och levererar nästan 300 hästkrafter och 400 Nm. Mellanvarianten heter P450 och finns med antingen fyrhjulsdrift eller bakhjulsdrift. I denna variant sitter en V8 som har nästan 450 hästkrafter och 580 Nm. 0-100 görs på 4,6 sekunder. Slutligen har vi toppversionen P575. Som ni kanske kunnat lista ut på modellnamnet så har den en V8 med en effekt på strax under 575 hästkrafter. Låt oss då titta på bilens interiör. Häng med här när vi går in i bilen. Och det är en blandning av en sportig och elegant interiör vi möts här av inne i bilen. De sportiga detaljerna ses bland annat på denna grab handle mellan passagerarsätet och förarsätet. Ratten, den skulle faktiskt kunna varit lite sportigare och lite mer kompakt för den här bilen. Men den har annars ett väldigt bra grepp. Just i den här bilen har man valt att blanda fysiska knappar och vred med ett infotainmentsystem, vilket funkar väldigt bra. Knapparna och vreden har en god kvalitetskänsla till sig och används bland annat till att ställa in temperatur, sätesvärme, AC och liknande. Låt oss titta lite på infotainmentsystemet. Och man kan nästan säga i vanlig ordning så går det att få det med antingen Apple CarPlay eller Android Auto. Just denna centerskärm är på 10 tum, vilket är tillräckligt för en bil i denna storlek. Och just tack vare Apple CarPlay så känns den här skärmen som är kanske lite daterad och ser kanske inte jättebra ut, speciellt i starkt solljus. Och just Apple CarPlay gör ju att det känns lite mer lättnavigerat. Skärmen är väl relativt responsiv, men det hade inte skadat om den uppdaterats lite. En annan detalj som inte är kopplat då till infotainmentsystemet, det är att luftutblåsen kommer fram när man startar bilen. Och det är en detalj som syns på flera Jaguar-modeller och är nästan en signatur för det här märket. Låt oss då titta på centerkonsolen. Och här har vi en växelväljare som är kanske något överdimensionerad för den här bilen. Vi har även ett antal knappar och vred. Just det här vredet här används till att höja och sänka ljudvolymen och är faktiskt väldigt praktiskt för både passageraren och föraren att använda. Vi har en knapp här för att välja körläge och det finns faktiskt 2 stycken att välja mellan utöver standardläget. Det är Dynamic eller Wet. Och just Wet kommer väldigt bra till pass, speciellt när det är blött på vägen. Och när man sitter i en sån här bil med bakhjulsdrift och ganska så mycket kraft, då är det här körläget perfekt. Vi har en knapp här för att öppna och stänga cabben och slutligen har vi vår favoritknapp, aktiveringen av motorljudet. Och motorljudet låter faktiskt fenomenalt bra även med den här knappen avstängd. Men när man sätter på den, då mullrar det extra mycket. Och slutligen behöver vi säga några ord om förvaring. Det är enligt förväntan för en sån här bil. Vi har 2 stycken mugghållare här. Vi har lite förvaring här under armstödet och ett litet nät här för att lägga några mindre föremål. Det här är en av få bilar som får en att bli något filosofisk.
den får en att fundera på vad som verkligen skapar lycka. Även om materiella ting inte skapar den mest långvariga lyckan, så är det så nära det går att komma. Det exemplifieras just vid tillfällen som varma sensommarkvällar. En dejt i dubbel bemärkelse i konsthallen, där det eleganta och vulgära möts, vilket också avspeglar bilen. F-Type är i en klass för sig. Den utstrålar något alldeles särskilt. Den väcker känslor. Det är en bil som både passar den unga och kaxiga investmentbanken, lika väl som den passar den äldre gentlemannen. Det är en bil som passar till det viktiga affärsmötet, eller varför inte en sensommardejt. Hur ska man då sammanfatta körupplevelsen? Jo, man måste nog ändå börja med det fantastiska motorljudet från V8. Allt från att man vaknar tidigt på morgonen, sätter sig i bilen och väcker halva grannskapet till det att man accelererar på en kurvig landsväg. Motorljudet förhöjer verkligen körupplevelsen. Sett till körkomforten, den är faktiskt otroligt bra. Väldigt bekvämt att köra längre sträckor trots att det är en sportig bil. Och det går även att ställa in ett antal olika inställningar både till dämpningen och styrningen, vilket gör att det verkligen går att anpassa bilen efter körningen. Jaguar F-Type har ett ordinarie grundpris på drygt 750 000 kronor för kupén med basmotor och drygt 830 000 kronor för cabrioleten med basmotor. Priset går snabbt upp när man väljer varianten P450 med V8. Versionen vi sitter i, det vill säga P450 Cab, har ett grundpris på strax under 1,2 miljoner, men som just nu har ett kampanjpris på strax under 1 miljon. På så sätt kan F-Type både vara en konkurrent till Porsche 718 och 911. Även Audi TT RS, Mercedes AMG GT och BMW Z4 i toppversion kan ses som alternativ, även om dessa bilar skiljer sig en del i karaktär. Överlag känns det som att bilen är väldigt välbalanserad. Och trots att den har väldigt mycket kraft och är bakhjulsdriven så känns det ändå som att systemen är där och parerar och rättar till så fort man tappar greppet. Vilket är en väldigt bra funktion för kanske inte jätteerfarna förare. Jag tänkte ska vi försöka summera våra intryck här av bilen lite kort med dels en favorit och en sak som vi kanske stör oss lite på. Vill du börja kanske med din favorit? Ja, min favorit är ju motorn, den här V8 som skapar så här otroligt bra ljud. Den låter ju så himla bra. Och de här nya bilarna som kommer ut nu, man har ju sällan en V8s motor. Tyvärr är det så att det är downsizing överallt och vi sällan ser nya bilar med en V8-motor. Och det här är ju en underbart. Det är vilket drag i motor och vilket ljud. Verkligen, verkligen. Och nu kan jag ju inte säga samma sak så jag får ju säga något annat. Men jag måste ändå säga då att min personliga favorit utöver det här då är sätena. Jag är väldigt imponerad att man kan ha sportsäten som är så pass bekväma ändå och ändå kännas sportiga. Vi har väldigt bra stöd här åt sidorna och ändå känns det väldigt bekvämt att köra ganska långa sträckor. Jag håller med. Ja. Verkligen. Jättebekväma och vi har kört några längre sträckor med den här bilen och det har känts jättebekvämt. Ja, verkligen, verkligen. Ja, och det var en varsin favorit då. Ett förbättringsområde om man säger så. Vad skulle du säga då? Ja, min techiga personaligheten i mig säger att
Ja, det skulle kunna varit lite bättre skärm här och en av de andra detaljerna här är ju Apple CarPlay. Den skulle behöva vara trådlös. Jag tycker det är rätt jobbigt i att det är en sån ny bil att man måste koppla med sladd och ta ut telefonen. Det är kanske en petitess och sånt ju, men i dagens trådlösa samhälle skulle jag vilja ha det. Ja, nej, men jag köper det. Och jag tror att jag skulle nog ändå gå tillbaka till ratten. Jag tycker den har väldigt bra grepp. Men jag skulle vilja se att den var lite mer kompakt och lite mer sportig. Och ändå när vi pratar om ratten, ja, paddlarna känns ju bra. Men det hade inte skadat om det var någon sorts aluminiumpaddlar eller liknande. I något liknande material. Så jag skulle nog säga det som mitt främsta förbättringsområde. Men egentligen liksom, om vi ska summera det här, det låter ändå som att förbättringsområdena som vi säger, det är ändå ganska så små detaljer. På det stora hela är det ju, jag tror att vi ändå är överens om att det är en ganska så fantastisk bil vi sitter i. Verkligen, jag kan bara hålla med. Den här bilen har skapat så mycket glädje, så mycket skratt och smile. Det har varit underbart att köra den här bilen. Vilket ljud den skapar, vilket motor, vilket prestanda i den. Vi är här under sommarperioden. Vad kan det vara bättre än en cab och fint väder och bara njuta, ta en roadtrip. Alltså det finns inget bättre än så, tycker jag. Nej, för det är den här bilen helt fantastisk. Verkligen. Ja, men jag tycker att det var en väldigt bra summering då. Ja, detsamma. Jaguar F-Type är en otroligt vacker skapelse med en skvätt lyx och sportighet. Det är en bil som ger både föraren, betraktaren och lyssnaren lycka. En bil som väcker känslor och ger livsglädje. Är F-Type den ultimata prestandamaskinen i sin klass? Nej, det finns bilar med bättre prestanda i samma prisklass. Men bilen har heller inte hävdat den positionen. F-Type är en bil man köper med hjärtat och det är nog det bästa omdömet man kan ge en bil.